landningsbanan, vände sig på rygg och gjorde en serie våldsamma volter innan det blev liggande upp och ner och fattade eld. Elden släcktes och piloten Lars Rådeström undkom med lättare skador. Det var hans första flygning med Gripen. Aktuellt-redaktionen hade ett team på plats och tog de här dramatiska bilderna. Här kommer hela förloppet i slow motion. Mirakulöst nog överlevde alltså piloten. De här bilderna är censurerade av Saab Scania och försvarets materielverk. Första delen av landningsfasen som är upptakten till haveriet får inte visas. Det är där problemen med styrsystemet inträffar. Fastän så våldsamma krafter är i rörelse så förblir flygplanet till mycket stora delar intakt. Klockan 11.27 kommer JAS-prototypen in från söder för att landa på Saabfältet. Strax innan planet ska sätta ner huvudlandningsstället i marken tippar nosen nedåt. Gripenplanet ser ut att stiga igen. Det kommer en ny nedåtrörelse. Planet tar mark, kanar på tvären på banan, tippar, slår runt flera gånger och fortsätter i ryggläge fram till en gräslänt där det stannar. Efter bara några sekunder är räddningspersonal framme. Så här berättar ett ögonvittne. Och fick då se hur det gick in för en normal landning. Därefter så, innan jag skulle sätta i hjulen ungefär, så tippar nosen framåt ganska kraftigt och upp nästan på direkten igen med nosen. Väldigt kraftigt. Ytterligare en gång igen med nosen. Och sen buklandning, kasa, gick upp på tvären så att säga, som en bilsladd. Upp på vänster vinge och sen slog runt då. Vad tänkte du när du såg att planet började vackla så där? Ja, det tar ju några sekunder. Först så tittar man ju bara. Man tänker inte alls. För när det stannat stort sett, då börjar man fatta att det verkligen hade kraschat ordentligt. Planet som kraschade är detsamma som premiärflög för 3 månader sedan. Det är den enda prototypen som kan flyga. 3 provpiloter har hittills varit uppe med JAS 39 Gripen sammanlagt 6 gånger. För 44-årige Lars Rådeström som förde planet idag var det första flygningen och alltså första landningen. Och det första besked som lämnades om hans tillstånd vid presskonferensen idag på Saab lät så här. Likt läkaren Kristina Söderlind på intensivvårdsavdelningen så är pilotens tillstånd tillfredsställande, lätta skador. Chefen för Saabs både militära och civila provflygningar kan inte idag ange orsaken till kraschlandningen. Haverikommissionen måste få tillfälle att sätta sig in i det här problemet nu först. Och han berättar så här om dagens rutinlandning. Någon form av kontrollsvårigheter tycker vi oss ha förmärkt alldeles strax före sättningen. Och detta ledde sedermera då till att flygplanet girade av banan. Hela projektet är nästan 2 år försenat och vilka konsekvenser dagens haveri får för den fortsatta utvecklingen är svårt att säga. Enligt Saab Scanias experter kan hela flygprogrammet nu komma att förskjutas flera månader. För en vecka sedan lämnade ÖB sin granskning av JAS-projektet till regeringen. Han rekommenderade då fortsatt anskaffning trots att priset för delserie 2 om 110 flygplan beräknas stiga med 7 miljarder kronor. JAS bygger på delvis nya principer. JAS ska kunna flyga med extrema svängprestanda. Det gör att det har flera roderytor än något annat plan. Sidoroder, luftbromsar, skevnings- och höjdroder, framkantsklaffar och rörliga nosvingar styrs av ett stort antal datorer. Föraren flyger planet via en spak som överför signalerna till datorerna som sedan utför svängarna. Det här har tränats under 1000 timmar i simulator. Så här sa chefsproflygaren efter luftdopet. Våra tekniker är väldigt duktiga nu på att redan i förväg alltså programmera simulatorerna så att de uppför sig som flygplanet sen har visat sig göra.
När föraren rullar ut på banan arbetar datorerna i så kallad taxifas för att sedan komma in i startfas, stigfas och när planet är luftburet i stridsfas. När piloten drar av gas och pekar nedåt med spaken går datorerna in i landningsfas för att slutligen rulla på marken i taxifas igen. Systemet har tredubbel säkerhet. Men redan efter första flygningen medgav Stig Holmström att planet är utomordentligt känsligt för spakrörelser och att datorerna måste dämpas. Vid landningen används de rörliga nosvingarna dessutom som bromsytor. Det är ingen tvekan om att styrsystemet som också har försenat hela projektet är direkt inblandat i haveriet. Men mätdata i flygplanet och på marken är så omfattande att det bör gå att lokalisera den direkta orsaken till dagens totalkrasch på Saabfältet.